jag blev en mycket viktig person den här veckan. Jag blev första gången i mitt liv censurerad av Rundradion, som på onsdag kväll sände ett program i serien Bakom bilderna med mig som huvudperson. Och följande kväll när jag tog mod till mig för att se programmet så var det borttaget ur nätet. Orsaken var den att Rundradion gett mig positiv exponering. Och det, man får inte berätta positivt om människor före valet. Tydligen, om man är kandidat så får nog negativ publicitet förekomma. Det kan hända att det finns goda grunder, men det är lite ovanligt och känns konstigt att på det här sättet blir det där censurerad. Men jag ska ta reda på om grunderna. De har lovat mig en skriftlig rapport om grunderna för sitt beslut och jag ska sätta mig in i sakerna. Så ser jag vad jag tänker när jag får objektiva fakta.